vi censurerade nu? Det kan vi bli. Creedence. Ja. Ja, vi får väl se. Då får vi klippa bort starten. Det är inte mer än så. Du, 10 stycken utländska medborgare som får Nordstjärneorden. Ja, det är klart att det är de värda. Ja, men så de har ju sett till så vi kommer med i NATO. Det här, vet. De har varit väldigt behjälpliga med det. Men de var en NATO-ansökan. Aha, ja, för jag känner ju igen nästan alla namnen. Eller inte. Sanna Marin. Ja, det var ju hon. Stollenberg. Det stod Sanna Marin, det var hon som var ute och festade så mycket. Ja, hon drog lina på lina på lina. Fanns inte ett föräldraöga som inte var blött där av stolthet. Vad heter han då? Blinken Tinken tar med fan våran utrikesminister. Ja, han har också varit jättebehjälplig. Ja. Och Stoltenberg har varit behjälplig. Ja. De är så hjälpsamma. Men sen var det väl slut på folk man känner igen. Men det är Knugen i alla fall som gör den här utdelningen. Okej. Och hans nya ansikte får alla att häpna. Det förbryllar. Ja. Det var inte hans nya, det var hans gamla. Ja, det är som han brukar. Han bjuder ju på rätt mycket bra sådana där bilder. Alltså det får man ju lov att säga. Ja. Och du vet, de missar flaggan på halv stång. Av misstag. Nu igen. Ja. Ja. Och ja, nu vill jag säga sitta där igen. Kastellet. Det är ju några år sedan. Ja. Samtidigt som det stora, jättestora Det var då fartyget kom in. Då de inte kom in genom grinden. Ja, fast det fanns lite varianter på det. Ja. Så frågan är, vad indikerar det här nu då? De ska ju åka till Brasilia. Ska de till Brasilien? Ja, de ska vara såna här semesterfirare i 14 dagar. Vad skönt. Ja, Madeleine ska vara fastighetsskötare, höll jag på att säga. Men vad har hon med någonting att göra överhuvudtaget? Jag vet inte. Hon bor dyrt. Det är väl så. Ja. Sen är det lite mer svenskt. Ja. Huddingehärvan, barnpornografihärva på 90-talet. 1993 så tvingades tingsrätten lämna ut filmer och bilder på barn som vart våldtagna. Okej, trevligt. En av de första att shoppa var Robert Aschberg. Uppemot 100 personer kan vara inblandade i det nätverk för barnpornografi som Huddingepolisen nu utreder. Vi hittade otroliga mängder videofilmer med barnpornografiskt material. Vi hittade mycket leksaker som sen fick en förklaring. En redigeringsutrustning, väldigt avancerad på den tiden. Och vi hittade beställningslistor från pedofiler runt omkring både i Sverige och utomlands. Polisen hittar dokumentation över tusentals övergrepp på mängder av barn. Den nyligen avslöjade härvan med organiserad barnpornografi kan vara betydligt större än vad som hittills framkommit. Det blir upprinnelsen till den största barnporrhärva Sverige dittills skådat. 1 år efter tillslaget tvingas tingsrätten ha barnporrvisning för allmänheten. Övergrepp på småbarn hade filmats och 9-åringar tvingades till samlag. Så tvingades alltså tingsrätten att offentligt visa barnpornografi. För lagen såg ut så. Barnporrfilmshowen i Stockholms tingsrätt idag, en nog så makaber historia. Det var så absurt att vi i demokratins namn försvarade vuxna människors rätt att kränka barn. Stockholms tingsrätt hade idag mot sin vilja heldagsvisning av filmer som beslagtogs i samband med barnpornografihärvan i Huddinge. Tingsrätten har hittills fått in ett 20-tal beställningar på kopior av de många beslagtagna filmerna. Och en beställning kommer in precis då Ekot besöker tingsrätten. 5 filmer, sammanlagt 2 500 kronor kontant med önskemål om snabb leverans. Sveriges Radio rapporterar. Svea hovrätt tvingar nu Stockholms tingsrätt att för andra gången lämna ut kopior av de filmer som beslagtagits i samband med barnporrhärvan i Huddinge. Förra gången var det Robert Aschbergs program Ikväll som begärde en kopia av en av de beslagtagna filmerna. Det väckte uppståndelse och debatt. Nu är det 2 privatpersoner, en i Åstorp och en i Lund, som begärt ut några av videobanden och ett importföretag i Stockholm som faktiskt vill ha kopia på samtliga 125 videoband och 28 smalfilmer. Eftersom varje kopia kostar 500 kronor blir det 625 000. Ja, man kan undra vad skulle han med dem till? Han kanske skulle dem. Kanske det. Alltså på riktigt, om han 1993 hade full koll på hur vidrigt vuxna människor beter sig mot barn. Varför i helvete har han inte använt sin position som journalist och allt vad han nu är, kändis, för att påverka det åt rätt håll? Kan han vara lite utpressad på något sätt?
Kan det vara via sånt bakom? Kan ju vara något sånt bakom. Och han kanske har intressen. Det kan han också ha. Han har i alla fall ringt till Dumpen, för han hade ju intressen av vad den som hjälper deras, men gäddorna de tar, som de kallar de här asen. De ger dem ett visitkort till ett företag som kan hjälpa dem och liksom börja komma på fötter och tänka om. Kommer inte ihåg vad företaget hette och det kvittar. Men han ringer till Dumpen för att höra vad det företaget tar betalt av sina klienter. Och om de är något bra i det där företaget. Han kunde väl för fan göra jobbet sitt istället. Och så här slutar intervjun. Jag tycker att det här är, vad ska man säga? Jag tycker att det är genomruttet av svensk journalistik generellt. Och du som har suttit så länge i Publicistklubben borde ju veta. Du borde ha hoppat in på ett mer aktivt sätt när Janne Josefsson sa sätta på barn. Hade man sagt det här? Det gjorde jag faktiskt. Du stod och mesade där framme. Du röt inte alls i som du ryter i den här intervjun. Jag har inte rutit. Ja, det har du. Men du... Ja, vi kommer inte längre. Tack så mycket. Jävla svin. Bill Gates ska på rättegång i Holland. Jajamensan. Han har blivit åtalad för att man försökt att påverka folk och ta sprutan. Ja, det är skador. Ja. Och han har varit där och påverkat dem så de har gjort det. Och inte bara han, utan även Nederländernas före detta premiärminister var han väl. Vår nuvarande NATO-chef Rutte är också inblandad. Och Albert Bourla, chefen för Pfizer, han är också inblandad. Så Goa gubbar. Ja, det här tycker jag är jätteintressant. 7 vaccinskador. Jag tycker inte det är intressant, jag tycker det är dags. Ja, jag tycker det är intressant att det händer någonting. Ja, för det gör det ju inte. Det händer ju nästan till ingenting. 7 vaccinskadade målsägare hävdar att Bill Gates och andra vilseledde människor att ta de här bestickningarna. Medan de visste eller borde ha vetat att det här var inte varken säkert eller effektivt. Härligt. Underbart. Bill Gates, han går från klarhet till klarhet. Nu ger han 50 miljoner till dollar till Kamala Harris. Och då säger de det att nej, det är ju inte för att han tycker att hon är så himla bra, det är för att skydda sig själv. Jaha. Ja, om det nu är så att Trumps Epstein-lista kommer ut. Är den Trumps nu helt plötsligt? plötsligt? Ja, det står det. Ja, jag ser det. Trumps Epstein-lista. Ja, det är nog många som är lite svettiga. Bill Gates är desperat, säger de. Det kan han gå till. Det hoppas jag. I'd like to see a matchup of those, call it the top 100 puppet masters on the Epstein client list. Do you think there's some overlap? Strong overlap. Strong overlap. When are we going to see that list, do you think? I don't know. It's mind-blowing that they've not tried to prosecute even one. Not even the worst offender on the Epstein client list. They've not even tried to prosecute even one. That's insane. Well, because they have a lot of diabetic grandmothers who were outside the Capitol on January 6th. They're kind of occupied. Yeah, they've put like whatever 500 or 600 January 6 protesters in prison, and not one person on the Epstein client list. Will that ever come out, do you think? You know, I think part of why Kamala's getting so much support is that if Trump wins, that Epstein client list is going to become public. Yes. Han är lite på där, Elon. Ja, han vill åt Puppet Masters. Ja, det vill han. Eller vill åt, det vet jag inte, men han vill veta. Han vill veta, ja. Och han tycker också att det verkar som att de som är både på Diddy-listan och Epstein-listan, det är de som kommer ut och supportar kamelen. Ja, alla kändisarna som är hennes polare. Ja, kan väl vara så. Kan vara så. Ja. Jag har ett exempel, Eminem, som nu var och introducerade Obama på ett Detroit-rally för Harris. Ja, men hur ser de ut? Ja. Missbrukare, eller? Ja, de har både missbrukare det ena och det andra, tror jag. Han är tydligen en som har varit på en hel del sån där party. Jag tycker det är en sorglig samling människor när man börjar titta med de ögonen. Visst är det. Och sen är det George Santos, amerikansk politiker, har suttit tidigare, men nu gör han nog inte det längre, tror jag.
Men han pratade om att idag, för det här kom ut igår den 24 står det här, idag ska det komma en sån där riktigt bomb om Kamala och hennes kopplingar till det här. Ja, jag vet inte, vi får se. Han spekulerar i att hon har varit på Diddy-party. Jajamensan. Ja, och så var det någon som har klippt in det där också, att Beyoncé också är en sån där som supportar Kamala och ska vara med på hennes rally. Ja, hon har väl varit på Diddy-listan hon också då. Säkerligen. Ja, det var George Santos där också, ja. Och förstår du, Hollywood, de fruktar Trumps återkomst. Ja. Finns det kvar Hollywood ens? Jag menar när man tittar nu, det verkar ju vara alla, verkligen alla. Ja, verkligen alla. Det är mycket nervositet där. Det ska det nog vara. En annan som är lite nervös är han Jimmy Kimmel som där inga har just en talkshow. Han är i full panik. Ja, han skulle väl vara där, tänker jag. Ja, han är synbart orolig och oroad där i den här intervjun. Han överväger att flytta till ett annat land, ungefär som Aston Kutcher enligt uppgift planerar att göra. Många, Barbara Streisand och Cher och jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Det är alla, men inte Bono. Nej, inte Bono, han går ett steg längre han. Han tänkte köra över en klippa, eller tänker köra över en klippa. Säg bara, upp till bevis. Ja. Stå för ditt ord. Ja. Han får inte ta en hamburgare på vägen för då träffar han på Donald. Ja, det borde illa. McDonald, det har jag inte tänkt. Då kan man undra vad Alex Schulman har gjort för ont då. Hur ska jag klara av att leva med Trump 4 år till? Jag trodde han levde med sin fru och barn. Kanske. Men han tvekar då? Ja, kanske. Minst tillbaka jag vaknar med ångest. Alltså, ja, det är klart. Sånt kan ge ångest. Ja. Men att han går ut och skriver det i tidningen. Alltså, jag vill bara, när jag ser sånt, jag vill bara fråga, varför? Det är många gånger jag tänker, jag vill fråga, varför? Du lär inte få något svar. Jo, jag kan nog svara på att endera så har han gjort något jävla illa och är tvingad att skriva så här. Eller också är han helt dum i huvudet. Ja, men många svenskar får oroa sig nu i varje fall. Om Trump kommer till makten. För då förlorar vi jobben. För Trump ska höja tullarna. Ja, han är ju USAs president i så fall. Så ja, men man kan undra. Är det så jättebetydelsefullt? Du tittar på den där lilla ringen där. CD ljusblå. Det är alltså vad vi exporterar till USA. Det är inte så mycket. Inte så jättemycket. Vi exporterar datorer. Ja, det låter inte Det lät jättekonstigt. Elektronik och datorer. Ja. Det kanske är sånt de har i stridsvagnarna. Kanske det. Ja. Men om tittar på den där turkosa då. Det var vi exporterar till Tyskland. Och blir det så som en del säger och tror att Tyskland ska gå med i BRICS. Då tror vi har vi nog mer oro på oss för det där. Skulle jag tro. Jag bara undrar. Ja, vi kan nog fortsätta undra. Ja. Och ni förstår, det är också hemskt. Han hotar att stänga av tvn. Va? Det står det på Omni. Omni förklarar. Jag tycker om ni ställer en fråga faktiskt om jag ska vara riktigt petig. Men han har ju en ny app, tv-app. En Truth. Okej. Så det kanske är den de är rädda för. Ja, jag vet inte vad de är rädda för. Most important remote viewing target I ever did. It was more than 4 years ago, July of 2020. We were given a double-blind tasking, didn't know who it was for or anything about it, and I saw Donald Trump sitting down talking with Joe Rogan, which didn't happen in 2020. But Cliff High felt this would be a pivot point for humanity, a moment that would change the entire trajectory of humanity. And I saw it 4 years ago, and guess what's happening this week? Ja, Joe Rogan-intervjun med Trump ska ju vara idag då tydligen. Ja, vi får väl se om de vågar sända den på YouTube då. Han har väl andra ställen också förstås. Men. Och då skulle det vara snack om att Kamala skulle göra en intervju också. Men det visste ingen med det. Hon hoppade av. Hon var ingen sugen. Nej.
Hon har väl kommit på att det går inte att slänga några förtrollningar på han, Nej, Trump. Så nej. hon hoppar av. De klagar häxorna för det går inte att slänga en förtrollning eller späll. Ja, det blir förtrollning. Mm. Han har något skydd runt sig så det går inte. Nej. Då måste jag försökt alltså. Det är jobbigt. Ja. Det är jobbigt. Och sen som sagt, han var ju på McDonalds och jobbade. Och precis efter det så kommer det ut att en massa som har fått E. coli av McDonalds Quarter Pounder. Så har de dött av det också. 49 har blivit sjuka i 10 stater och en har dött. Ja, så var det kanske. E. coli är inte så hälsosamt. Nej. Jag tror inte McDonalds är det heller. Nej. Om vi ska prata så. Ja, den här smutskastning-kampanjen, den går liksom in på högvarv. Nu gjorde de en sån där i svensk media då man ska klicka sig fram och titta på hans Trumps stora skandaler. Och jag klickar lite grann på det och konstaterar att det här är ju sånt här som bevisar att nej, men det var ju ingenting. Ja, men de tar alltså upp Russia som är liksom helt klart, nej, det var bara skitsnack. Det bara hittar på. Och ändå så kör de det här nu. Ja, men säger du en lögn tillräckligt många gånger så blir det ju en sanning. Ungefär. Men Kamala har inte polarna med sig längre nej, riktigt. hon har inte det. Det börjar gå lite dåligt för henne. När Los Angeles Times har vänt ryggen mot henne. Jag har alltid stöttat demokratiska kandidater tidigare. Ja, första gången sedan 1980 som de inte gör det. Man kan undra varför. Ja, det kan. Nej, jag tycker det är ganska kristallklart att man stöttar inte henne. Men ja, det är skönt att de har koll på SVT. Ja. De är en 15 år försena bara. Så, ja, men nu har de kommit på att det finns tunnlar här i världen. Ja. Helt otroligt. Jag vet inte vad giraffen i bergen har med något att göra. Nej, men tunnlar under Didis hus. Ja. Men det är tunnlar överallt. Ja, i Tokyo. Underjordiska tunnlar. Las Vegas. Det bor de i tunnlar. Nej, men det är ju allvarligt. Det är ju tunnlar precis överallt. Och ska man tro allt man får höra så är det fan tunnlar upp till Island och förbi. Ja. Så det är inget nytt SVT. Nej. Här kan vi följa en som följer en tunnel. Ja. The secret cave that goes into Disneyland. Now, if this works and it actually does go into Disneyland, I have an annual pass, so I'm not trying to steal admission. Here goes. It's kind of short. I made it. I am in Disneyland. It works. The cave is real. Ja, han sa ju det. Hur många barn har inte försvunnit i restroom, på toa helt enkelt. Ja. På Disneyland, Disney World. Man kan undra. Något kanske de träffar Musse där nere i tunnlarna. Och en massa pizzor. Nej, men de har ju smugglat barn. De har ju snott barn och skickat iväg dem till både det ena och andra ställen. Och då var det banne med inte E. coli på McDonalds. Nej, det var det inte. Ja, apropå pizza. Så var P. Diddy's lite samtal från fängelset här. Jättekonstigt. Do not entertain none of this nonsense and nothing over the phone. I'm gonna need you to get rid of all the leftover pizza boxes. The what? All the boxes left over from the pizza. All the boxes. Okay. Make sure you recycle the plastic like we talked about. Yeah. Visst är det konstigt? Det är ju så som ska ta hand om pizzakartongen och källsortera plasten. Jag vet inte, 17 konstigt är det i varje fall. Vi ska lyssna på en liten nyhetssändning när de pratar om P. Diddy och hans åtal här. Den här texten som ligger här, det är liksom det de säger där om de som vill stanna och läsa, som är på svenska den här.
Nu lyssnar vi vad han säger. Assaulted 2 teenagers. Our senior investigative correspondent Aaron Katursky has the details. Aaron, good morning. Good morning, Whit. This new batch of civil lawsuits accuses Sean Combs of drugging and sexually assaulting 7 more alleged victims. One of them says she was 13 at the time and certain celebrities were there watching. This morning, a new civil lawsuit alleges Sean Diddy Combs sexually assaulted a then 13-year-old girl after the VMAs in the year 2000. All right, we'll be back. Combs attended the award show with his then girlfriend, Jennifer Lopez. The lawsuit says Diddy's driver invited the alleged victim to an after-party, telling her Combs liked younger girls and saying she fit what Diddy was looking for. At the party, the lawsuit says the teen accepted a drink and went to lie down, feeling woozy and lightheaded. Combs allegedly grabbed the teen, saying, "You are ready to party." The lawsuit says the teen was sexually assaulted by a male, identified as Celebrity A, while Combs and a female, identified as Celebrity B, watched. Combs then allegedly assaulted her, while celebrities A and B watched. The new civil lawsuits accuse Combs of sexual assaults over more than 2 decades, from 2000 to 2022. Alleged victims include a then 17-year-old male who says Combs molested him at a party in New York, and a man who says Combs assaulted him at a party in Los Angeles. The man says he took this photo of the vodka Combs served him to document the alleged encounter. Combs' legal team did not directly respond to the new allegations, but pointed ABC News to a prior statement that says the truth will prevail, that Mr. Combs has never sexually assaulted anyone, adult or minor, man or woman. And overnight, attorneys for Combs also asked the judge overseeing his criminal prosecution to silence the plaintiffs in these civil lawsuits, who they said have made shockingly prejudicial and false allegations of sexual assault and abuse of minors. Guys. Ja, mycket fina vänner har han, den där P. Diddy. Jag undrar vilka kändis A och kändis B är som de pratar om. Det får vi kanske veta. Kanske. Kan det vara prins Harry? Det kan det vara. Ja, han är nämnd i sammanhanget tydligen. Och så ska de skiljas. Ja, eller gå varsna vägar i alla fall. Ja, kan det bero på då? Jag vet inte. Nej, jag har inte en aning. Sen ska man inte spela i One Direction utan klänning. Nej, det ska man inte göra, för då ramlar man ut för balkongen. Jajamän, då har man ingenting som tar emot. Nej, så kan det vara. Då kan den gå man samma väg som Aviciis kompisar. Ja, men du, jag måste bara säga, den här klänningen där. David Batra gör ju något skit på SVT tydligen. Där han ska ha klänning på sig. För att han är toffel under sin fru någonting. Jag har inte sett det. Jag har hört ryktesvägen av Karl i natt. Okej. Ja, men det var någonting med det där med klänning. Ja, man visar ju att man är lydig och undergiven. Att man, Spelar han med i det gänget, tror du? David Batra? Kan det vara så? Jag vet inte. Ja. Nej, men, som sagt, han gick ju samma väg som Aviciis kompisar. Och de sjöng ju lite grann. Ja, det låter inte bra. Nej, det gör det inte, men texten är intressant. In the farm, babies on the slaves working. Blood is on the table, the mouths are choking. But I'm going home to listen. I don't mind stealing from the mouths of deputies. Kung Charles och Camilla ser både senila och fulla ut på en och samma gång, står det. När de åker till Australien, så det kan bli. Ja, men de är ju på undersidan av jordklotet. Ja, då kan det bli jättekonstigt, hela snurret i hela huvudet. Den här snubben har vi pratat om förut, han som påstår att han är kung Charles hemliga son. Han ville faktiskt ha ett faderskapstest innan monarken kom dit nu. Ja, det kan han väl få. Men vem fan vill vara släkt med de där, tänker jag. Jag vet inte. Men det var i varje fall ett pådrag på det. De kungliga vakterna gick upp i beredskap. För att han hade sagt att han ville varna för att han kommer använda det kungliga besöket för att få svar. Ja, men kan han inte få det där svaret då? En olycksbådande varning. Ja. Alltså, hallå. Då vet man ju att det är risk för att det är sant om man skriver den rubriken. Ja, alltså, eftersom man inte kan inte har fått det här, tjatat om det hur länge som helst. Det är ju mer de vägrar, ju mer tror man att det är sant. Ja.
inte alla som var så glada att de kom och hälsade på direkt. Nej. Men du, nu ska Charles vara ute och vara stabil efter den där påflygningen. Ja, det ska han vara. Det är en filmskapare som har uppmanat Charles att han bör vidta snabba åtgärder om något officiellt uttalande ska göras om UFO. Fast det heter ju på något annat sätt nu för tiden. Men de är på ingång, förstår du. Och han är ju en stabil klippa. Han är en viktig person i världen, King Charles. Ja. Och han är en enande figur som vill vara försvarare av alla religioner. Mest satanism, då skulle om jag få göra ett inlägg. Och skulle vi få kontakt med en annan civilisation i vår galax så kommer det att väcka viktigt andliga frågor och filosofiska. Ja. Han kommer att behöva tala till nationen i ett kungligt tal för att lugna våra farhågor och för att lugna sina medborgare. Och jag kan bara säga att varken kändisar eller royalister, eller på att säga, vad heter de, kungliga, skulle ha en minsta lilla inverkan på min åsikt om någonting. Nej. Vad lever de Men med? hur det än är så är de ju lite sent ute. För de har ju haft ett sånt där disclosure-möte här i veckan. Ja. Så det är några som har pratat så att du kungen, du är lite sent ute. Ja. Non-human intelligence exists. Non-human intelligence has been interacting with humanity on this planet. This interaction is ongoing and it's not new. And there is zero doubt. Here on our planet, many of which are located high in the desolate areas in the mountains, where very few people ever go, and beneath the sea. There's a major base in the Pacific that we're virtually certain exists off Baja, between Baja and Guadalupe Island, potentially beneath the ocean floor. This has been monitored. We have hundreds of videos of the vehicles coming and going from that location and plunging into the sea and going down into and coming from this base. This is extraordinarily important for everyone to understand. Very importantly, there is some percentage inside our national security state apparatus that knows this to be true. UFO-baser. Ja, har vi sådana? Ja, vi har sådana. Man kan skriva in de där koordinaterna så kommer man dit. Jag provade, kan jag säga. Jag såg ingenting, det var bara sjö. Men han sa att de var under havet. Så det var lite och så såg du sjö och det är under havet så är det ju kört. Ja. Nej. Jag vet inte, men jag tycker det är spännande. Jag såg bara vatten då. Ja. Det går bra. De hade en sån där Global Disclosure Day häromdagen då, 20. Då fanns det en länk till en YouTube-länk som man kunde gå in på. Och försökte man det, nej så det gick inte alls det, för det hade de tagit bort illa kvickt. Ja, du. Det är så mycket som är så konstigt i de här ärendena så att jag vägrar att tro att det är a nothing burger. Och den här katalogen, eller arkivet, det är ju government. Ja, sånt där. Government-katalog. Så det är inte heller nytt. Nej, det är gammalt. långt ifrån nytt. Det kan man gå in och klicka sig igenom och titta på bilder och läsa artiklar och lite allt möjligt. Så spännande är det, intressant är det och jag vill ha lite av slönen här med. Jag är mer intresserad av det här än P. Diddy. Wouldn't it be a tragedy if our first encounter with a non-human intelligence led to us acting offensively, violently and aggressively against them? And that's what I understand is happening. I am told we, the American public, should be informed we are using high pulse microwave weapons against non-human craft. And we are bringing those craft down so that we can retrieve them and salvage the technology. God knows what we're doing to the alien beings inside those craft. I hope we treat them with respect. Heaven help us if there's ever a reckoning for the crimes and the immoralities that we've committed in the name of national security. Så hoppar vi till EU. Ja, de säger det i Moskva att Europa behöver inte vara så oroliga för att Moskva ska blanda sig. För vi har Bryssel som blandar oss i våra länders inre angelägenheter, eller man ska uttrycka saken. Jag är inte med i EU, jag vill poängtera det. Okej, tar de ingen hänsyn till. Jag vet. Nej.
Så har vi en svensk sån där EU-parlamentariker, Charlie Weimers för SD. Han tycker att vi ska gå runt och döda folk när vi känner för det. Ungefär. Ja men liksom, hallå! Har vi dödsstraff i Sverige? Inte vad jag vet. Inte officiellt, det är om vi har balkonger i alla fall. Det då. Ja. Ja men alltså jag tycker det. Men okej, han kanske är en skitstövel, det är säkert, han är skitstövel den där som de anklagar då. Men man kan väl inte bara ta saken i egna händer? Ja, men det är vi man väl ingen tycker inte bättre. det. Nej det är man inte. Efter polisrazzior i östra och Sydeuropa tidigare år så beslagtogs Rolex-klockor, guld, diamanter, smycken, lägenheter, villor, kryptovaluta, Lamborghini, Porsche och en Audi Q8. Ett enda kriminellt gäng misstänkt har stulit över 6 miljarder kronor från coronafonden Next Generation med hjälp av experter på bidragsansökningar, AI-verktyg och bluffbolag. När socialdemokrater och moderater släppte igenom coronafonden lovades rigorösa kontroller. Så blev det inte. Den överdimensionerade EU-budgeten göder korruption och slöseri, men hjälper även kriminella som hittat en ny kassako att mjölka genom ekobrottslighet. Bidragen är så stora och mottagarna så många att rigorösa kontroller inte är möjliga. Detta måste få ett slut. Tack. President, Commission, colleagues. Since the first day of Putin's war, it has been clear. One day Russia must pay for the destruction of the Ukrainian society and rebuilding of future Ukraine. But already today, the European Parliament can make it happen by using the windfall profits of the frozen Russian assets. We can send 45 billion euros to Ukraine and let Russia pay. Det var 3 stycken svenskar i EU med lite olika åsikter. Lite olika utfall ska man kunna säga. Ja. Inga kommentarer. Klippte och skaffade ett jobb. Det är den sista där. Ja, och sen så Israels media, Haaretz, går faktiskt ut och säger det att de har använt Hannibal-direktivet, det vill säga att döda sina egna. Det gjorde de 7 oktober. Så det var inte Hamas. Och Hamas visste inte ens om att festivalen var där den var. Det kommer direkt från Haaretz, så att vi får väl tro på det då. Ja, men vi stöttar Israel. Ja. This is a compilation of Benjamin Netanyahu warmongering. If you take away the Soviet Union and its chief proxy, the PLO, international terrorism would collapse. If you take out Saddam's regime, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region. Obviously, we like to see a regime change, at least I would, in Iran, just as I would like to see in Iraq. The question now is a practical question. It's not a question of whether Iraq's regime should be taken out, but when should it be taken out? It's not a question of whether you'd like to see a regime change in Iran, but how do it... Are there any other nations that you would recommend that the United States launch preemptive attacks upon at this point? The answer is categorically yes, is Iraq and Iran. But a third nation, by the way, is Libya as well. Libya is trying very rapidly to build an atomic bomb capability. So you have here now 3 nations. All stand together to stop Iran's march of conquest, subjugation, and terror. I know that no matter on which side of the aisle you sit, you stand with Israel. By the way, that's a command. That's an order he was giving to Congress. That wasn't him making an assessment. He was telling them, you stand with Israel. And then that's what they did. They all stood. Ja, det finns det någon han inte vill kriga mot Netanyahu. Jag vet inte. Men han har ju i varje fall tagit sin tidigare regeringstjänsteman, rådgivare. Hon har börjat jobba åt Zuckerbuck nu. Zuckerbucker. Ja, Facebook. hon ska ha hand om censuren för Israel och Palestina. Ja, men det blir nog bra. Det blir jättebra. Men då tror inte jag de kommer att sända det som intervjun som Piers Morgan gjorde här. Tror du inte det? Nej. Your program is going to be destroyed, and anyone who gets in the way, it doesn't matter where they are, even if they are politicians in the West, they are going to fall, because we cannot afford
hold on. Did you hear what he just said? He threatened politicians in the West that if they don't agree with Israel's war against Iran, that they're going to fall. And remember, he's an Israeli agent. Are you saying Israel will murder politicians in the West or get rid of them politically through bribery or whatever else? What do you mean the politicians in the West will fall if they don't agree to back Israel's war against Iran? Yeah, we will not vote for them anymore. Oh, well, you don't vote for them now. You're not in our country. What do you mean the politicians will fall? We live in democracy, and we have the right to bring them up and to bring them down. Those who agree with Ayatollah, we don't want them in office. And all the sympathizers with terrorists like yourself, we don't want them even to be in our country. Who is we, and how are you bringing down politicians in the West if they dare to defy Israel? Tell me how you're bringing them down. I already answered you that. Are you going to murder them, or are you going to bribe them? Or are you going to bribe someone else? Who are you going to do? Honom behöver hon i alla fall inte att censurera, för han var föredömligt tyst. Pers Morgan, ja. Ja. Torajudarna, de blir nog censurerade. Det skulle jag tro. För de är inte alls så förtjusta i Netanyahu. Konstigt. Nej, vad säger de nu då? De säger det att sionism är nazism. Ja. Och de säger Israel är dagens nazistat. Ja, de har till och med skrivit Auschwitz över hela... De har gjort om flaggan lite också. De har flaggan där nere, ja. Och så säger de det att de börjar inte den 7 oktober. Han var sig inte ansvarig för massaker och ockupation. Om någon berättar att det började den 7 oktober så ljuger de. Det började för 75 år sedan. Sionismen och staten Israel är ansvariga för dödsfall och folkmord på judar och muslimer. Ja, vi kan lyssna på en sån här Torajude, vad han har att säga. Netanyahu keeps claiming that he fights for the survival of the Jewish people, implying that without him, we wouldn't exist. In reality, the opposite is true. Historically, Jews and Muslims in the Middle East lived as neighbors, friends, and business partners. We shared close ties. They cared for our children, and we for theirs. They respected the Jewish faith, even incorporating elements of Jewish traditions into their own, such as hanging grapes on the sukkah for blessings and healings. But when the Zionists came, they disrupted this harmony, causing divisions by demanding land. This led to conflict and enmity where there had been peace. Now, Netanyahu says he is protecting us, but his actions have created new enemies and strained old friendship. We don't need new enemies. We need to maintain the peace we once had. With the help of Hashem, we will continue to exist and resist these divisive plans. May his holy name be blessed forever. Riksmöte har det varit nu, eller håller på fortfarande kanske. Och Putin har samlat sina allierade. Fast egentligen så, frågar en del, så har han inga allierade. Putin is now isolated from the world more than he has ever been. Russia has never been so isolated. We have never been more united. We can isolate them. We can isolate them in the United Nations. We can isolate them in UN specialized agencies. It will also throw Russia back into isolation for a very, very long time. President Putin is making Russia a pariah, destroying in the space of a week 30 years of international openness and opportunity. And he has become a bit of a pariah around the world. Ja, vilka vill vara med i BRICS då? Ganska många. Det vill säga, här har vi först ett gäng: Brasilien, Ryssland, Kina, Sydafrika, Egypten, Etiopien, Iran och Förenade
Arabemiraten kan vi prova med annars. Vi kan prova med det som är med. Och officiellt så ska även Saudiarabien med. Och så är det ett helt gäng som har ansökt. 18 till. Ja, och så finns det ett helt gäng som är intresserade. 20 till. Jag ser ingen svensk flagga. Nej, det är dåligt med det. Ja, Turkiet är också väldigt intresserade av att gå med. Vilket oroar NATO väldigt mycket. Kan det vara så att de blir oroliga för det? Och Iran har blivit en fullvärdig medlem i BRICS. Sen var det en film. Уважаемая госпожа Росов, вы сказали, что доллар используется в качестве оружия. Да, действительно, мы видим это так. На самом деле, думаю, что это большая ошибка тех, кто это делает, потому что использование доллара, а он является до сих пор важнейшим инструментом в мировых финансах, как средство достижения политических целей, подрывает доверие к этой валюте и снижает его возможности. Но не мы же это делаем, это делают другие люди. Мы не отказываемся, не боремся с долларом. Но если нам не дают с ним работать, что же делать? Мы тогда вынуждены искать другие альтернативы, что и происходит. Мы... Whom would be the question that you would ask, because you're lucky you're here. This place is booming. Our place is sinking, and Germany is sinking. France is sinking. Our economies have thrown a boomerang at Russia, and it's come right back and knocked us all out. Vad säger de i svensk media om det med BRICS-mötet då? Vad dåligt det var. Ja, det var jättedåligt. Det var ett ord som var fel. Ja, de pratar inte ens om BRICS-mötet, de pratar bara om Putins missar. Och det var obekvämt och han sa fel och jag vet inte allt vad det var. Orka säger jag bara. Och det finns till och med andra tidningar också som säger det då, att Ryssland är på väg att kollapsa. Oj då. Ja, det är Andres. De har inte sett den kanadensiska familjens YouTube-klipp då. Nej, det har de inte gjort. Det är väldigt konstigt att det kommer från ett ställe så och på ett annat ställe så är alltså internationella valutafonden IMF uppgraderar Ryssland till världens 4:e största ekonomi baserat på köpkraftsparitet. Det är lite delade meningar får man lov att säga. Jag tror det är vinklat från vilken sätt man vill se sitt liv på. Ja, så kan det också vara. Ja, Xi Jinping, han säger att BRICS måste främja ett nytt finansiellt system. Det finns akut behov av att reformera den internationella finansiella arkitekturen. Och BRICS ska spela en ledande roll. Ja, förmodligen så gör de nog det. Och så säger de att Israel, det ska vi inte ha med att göra, tycker de. De tycker vi ska ha ett vapenuppehåll i Gaza. Då vill jag med i BRICS. Och så har vi lite grann från Saudiarabien. Nu är de en fullvärdig BRICS-medlem. Jaha, på förra bilden var de inte det. Nej, men nu är de det. Nu är de det. Det gick på 2 minuter. Ja, typ. Här går det undan. Här går det undan, så är det. Och sen så har de gått ihop med Iran och göra militära övningar i Röda havet. Så det kan bli. Men han åkte ifrån, eller man inte ens åkte dit, på att säga, till BRICS-mötet i varje fall. Han har ett möte med Blinken istället. Va? Ja. Nej men alltså, va? Ja, det är jättekonstigt. Han har ett möte med Blinken. Han talar med kluven tunga. Han kanske är på ja, fast samtidigt så är han kanske är på 2 ställen samtidigt. Det kanske han är. Ja. Kanske en dubblett. Man vet inte. Men Blinken fick ingen amerikansk flagga bakom sig. De kunde inte photoshoppa in den. Nej, kanske inte. Ja, det. Intressant. Eller? Och om ni så säger det att Ryssland, Kina och Iran kommer att skada vårt elnät här i Sverige. Va? Ja. Jaha. Ja, bara så du vet. Ja, om du har hög elräkning så beror det på dem. Ja, det beror inte på de svenska som har handnumret inte. Kära någon. För att svara på, men jag tänker, har du något i Norge? Vad är det sjukaste du har upptäckt? Jag klarar heller inte helt att svara på det. Det är egentligen bara fascinerande hur mycket som kommer hver dag. Men kanske den ena tingen som i alla fall jag har blivit mest känd för, som har blivit mest omtalt i media, det var
for noen år siden i 2019, hvor jeg satt og så på norsk statsstøtta kunst, så fant jeg da en videoklipp av en av Norges mest støttede kunstnere som får 3-4 millioner skattekroner hvert år, som hadde klart å sprute maling ut av rumpa. Kalldusch för 3 av 4 pensionärer oväntat bakslag, säger de. Ja, välkommen till min värld. Ja, det skulle ju höjas då. Meddelas inkomstpension och garantipension ökar. Men det vart inte så bra med det där. Vår garantipension kan vi få, men om man jobbar, det spelar ingen roll. Det lönar sig inte att jobba. Det är väl det man kan komma fram till. Slå ihop av det här. Ja, det man kan slå ihop av det här är att ge ut och råna en bank, förskingra lite pengar, tvätta lite pengar. Kriminellt lönar sig. Mm. Det lönar sig. Det absolut, lönar sig. För då hamnar de inte ens i fängelse. Nej. Ja. Och 9:e-klassarna har det inte roligt, eller eleverna har det inte roligt. De blir utsatta för stöld, misshandel, hot, rån eller sexualbrott. Ungefär hälften råkar ut för det. Och det sker i skolmiljön. Ja, men det är klart det gör. Mm. Det är ju ingen som tar ansvar för något. Nej. Och när det är fler sådana här sexbrott i skolor. Skolan anställd åtalas för grov våldtäkt mot barn i Laholm. Verkar vara en Aschberg har inte sagt något om det i sina tv-program. Nej. Eller skriva om det i Aftonbladet. Eller? Nej, dåligt med det. Mm. Och unga Sundsvallsflickor sexutnyttjas för vapes, det är sånt där som man drar i sig istället för cigaretter. Det är inget Aschberg har sagt något om heller. Nej, jag tror inte det. Nej. Han vill bara bilderna på det. Nej, han har inte sagt någonting om att drygt varannan inlägg på sjukhus är undernärd. Det har jag inte hört honom säga någonting om heller. Nej. Men han är bra på att ge sig på de som faktiskt försöker göra någonting. Ja, jag tycker han är en ynkrygg. Jag tycker absolut. han är en skitstövel. Och jag tycker att han borde se sig i spegeln och undra vad fan han gör här. Upp till hälften av alla patienter vårdas på sjukhus är undernärda. Ja, men det är ju trevligt. Det är ju de äldre då, ska vi väl kanske tillägga. Ja, men de måste göra så med i första hand. För de tar ju ut pension. Aj, du ligger villa till. Ja. Jag är inte undernärd i alla fall, det kan jag säga. Det dröjer innan jag blir det. Och sen så förstår du så de kommer fram till att det här med klimathotet. Det är faktiskt så att det är fler som dör av kyla. Men myndigheterna fokuserar på värme. Så de gjorde bort sig? Ja, de gör fel som vanligt. Även men alltså, varför lägger de pengar på sånt här? Se till att ta bort all geoengineering istället. Och se till att vi får ordning på saker och ting. Ja. Sluta skicka pengar till Zelensky. Och försök att hjälpa de människor som behöver hjälp istället. Ja, det kan man tycka, förstår du. Men det kan man inte tvätta pengar på det sättet. Ja, apropå Turkiet som ska vara med i NATO. Eller inte NATO, de ska vara med i BRICS. Ungefär lagom då när han hade sagt att de ville vara det. Då var det en attack i Ankara. Tänk att det händer sånt alltid. Ja, det är jättekonstigt. Jättekonstigt. Jordbävning hade jag ju för ett par år sedan också. De minst 3 döda i en attack i Ankara. Och det var ungefär lagom då tills att han kom dit, landade i Ryssland och käkade tartarer. Jag vet inte vad det är han käkar. Tartar-dishes. Det är någon sorts kakor. Det såg torrt ut. Då började terrorattacken i Ankara. Du ska inte åka dit. Klart och tydligt. Den här kvinnan, Diana Panchenko, hon brukar skriva och prata lite på X till exempel. Hon säger det att det är fler som flyktingar som åker till Ryssland än till USA, England, Polen och Tyskland tillsammans. Hur kan det vara möjligt? Ja, de ser väl. Ja, ska höra lite på vad hon har att säga. Zelensky has announced his peace plan. I will show its 5 key provisions and tell what it will lead to. Zelensky's peace plan. Ukraine and NATO, long-range missile shipments, development of nuclear weapons, NATO's military presence in Ukraine, foreign military bases in Ukraine. The reasons why Russia started the war.
Ukraine and NATO, lethal weapon shipments, deployment of ballistic nuclear missiles in Ukraine, NATO's military presence in Ukraine, foreign military bases in Ukraine. All points align. Zelensky has mentioned every reason for this war on purpose. This is not a peace plan. It is a plan for war. War. In 2022, before Russia's invasion, Zelensky's ratings were plummeting. He faced corruption accusations. People were abandoning him, and everyone knew his days were numbered. Today, history repeats itself in Ukraine. Everyone hates Zelensky. He's accused of corruption. No one wants to be associated with him as he is losing control of the country. The only thing that can save him is war. A direct confrontation between Russia and NATO. That is why his plan is to keep the war going and escalate it. There will be no peace while Zelensky remains in power. Sadly, there will be no peace for the rest of Europe as well. Att en fredsplan kan innehålla så in i helvete med vapen. Väldigt märkligt. Ja, jag tror inte att det är ett fredsrecept. Men han har i varje fall fått 20 miljoner till nu från USA i lån. Ja, det är klart, om man har samlat ihop allt han har fått tidigare kan han ju betala tillbaka. Eller hur tänker de? Han kanske behöver en Ferrari till. Kanske det. Och så passar de på nu, ungefär när världsledaren träffas i Kasar i Ryssland. Då skickar de på 4 drönarbåtar och 14 flygplans typ UAV. Jag vet inte riktigt vad det är. Men de attackerade Krim i varje fall då. Passa på då. Men ryska armén och flottan förstörde dem allihopa. Så det gick väl någon miljard kanske. Eller men någonting. Alltså vi var med och anföll Krim. Ja, det är klart vi var. Fint. Ja. Jag tror att du slipper undan. Och nu behöver de fler soldater. Nu ska de vara 18 år då. När de kallar in dem. Ja, finns det några kvar överhuvudtaget? Jag vet inte tusen om det finns kvar några kvar. För att de deserterar som bara den nu alltså. Tacka för det. Ja. De drar så fort de kan man lugnt säga. I am the one with the chance is not my son. Oh! Och det står ovanför den där lilla dansfilmen där att det är varje ukrainares dröm att fly från koncentrationslägret byggt av Zelensky-regimen. Stämmer nog ganska bra det. Men Paul Jonsson, han vill inte ha fred. Nej, han är inte anställd för att fixa sånt. Nej, det är inte något vi stödjer där. Nej, det gör vi inte. Ska vi höra vad han sa? Ja, om 1,5 vecka då kan den här mannen vara USAs nästa president. Och i debatten med Kamala Harris för drygt en månad sedan, då sa Donald Trump så här om Ukraina. That is a war that's dying to be settled. I will get it settled before I even become president. If I win, when I'm president-elect, and what I'll do is I'll speak to one, I'll speak to the other, I'll get them together. That war would have never happened if I'm president-elect. I'll get it done before even becoming president. Så har det låtit från Donald Trump gång på gång under ganska lång tid. Han ska avsluta Ukraina-kriget, han ska göra det snabbt. Han har till och med sagt att han ska lösa kriget på 24 timmar. Vad tror du om hans förutsättningar att lyckas med det? Ja, vad som är viktigt är ju att det finns ju ingen annat än att det ukrainska folket vill ha fred, men det måste bli en fred på ukrainska villkor. Zelenskyj har ju sagt att han vill kunna tänka sig att kunna förhandla, men då måste han också göra det från en styrkeposition. Det som är viktigt att hålla i nu, det är att det inte sker några beslut över Ukrainas huvud. Det är Ryssland som har påbörjat den här fullskaliga och olagliga invasionen, och vill Ukraina fortsätta kämpa för att uppnå sin territoriella integritet, då kommer vi fortsätta att stötta dem och göra det. Vill de förhandla så kommer vi att stötta dem i det. Men vi ska inte belöna rysk aggression. Om det skulle bli Donald Trump som blir president, det är inte helt osannolikt som det ser ut, och han skulle driva den här planen, och Ukraina säger att det här vill vi inte. Vad gör
du och dina kollegor då? Jag vill inte riktigt spekulera i det, för där är vi inte än. Jag vill också vara tydlig med att vi inte har någon uppfattning om vem som ska bli president i USA, utan det är en fråga för det amerikanska folket. Däremot hörnstenar i den europeiska säkerhetspolitiken, att alla länder själva har rätt att avgöra sina egna vägval. Det är en grundbult också för svensk utrikes- och säkerhetspolitik, inklusive Ukrainas rätt till sin territoriella integritet. Om Trump får ihop de där två och pratar med varann, då går man över huvudet på Ukraina. Ja. Han Går över huvudet på Paul Jonsson kanske? Ja, det gjorde de. Ja. Nej, det är väldigt mycket märkliga slutledningar. Ja, verkligen. Men så är det Ryssland. De har också draftat lite och tagit in lite nya. Ja, de har tagit in kristna ortodoxa från Afrika. Som ska, de ska tydligen strida för Ryssland. USA har utlånat miljonbelöningar för tips om valpåverkan. Upp till 10 miljoner dollar. Men du, det passar vi för utländska personer eller grupper? Ja. Eriksson? Ja, kanske. Det är för sent kanske. Ja, det kanske är för sent. Loppet har redan gått. Men England all in på det här. De håller på och framförallt ska de gå in för att döda Musk-Twitter. Det är deras grej. För där är det för många som stödjer Trump på X. Så det ska vi göra. Det tycker de är väldigt viktigt. Och det går England in för. Det finns alltså en organisation som heter CCHD. Det kommer sen bara. Center for Countering Digital Hate. De går in för, och det är inte nog med att de ska döda X, de ska döda RFK också. Han ska inte heller få säga någonting. Han som har så svårt att prata ska han inte få säga någonting nu? Nej. Nej, de kör stenhårda kampanjer på att på att censurera så mycket som möjligt när de här människorna. Ja, alltså. Där står det där då. Att de kill Musk Twitter, det är deras första prioritet. Och det är alltså en organisation som är till för att censurera så mycket som möjligt. Och framförallt när det gäller antivax-grejer är de helt... Där går de all in alltså. De ska slå tillbaka mot Elon Musk och så har de lite andra olika ämnen som de går in för då. Felaktig information mot antivax klickade jag på för det tyckte jag lät lite intressant. Och där är ett par sådana här läkare som har varit väldigt motståndare till vax. Joseph Mercola och Alex Berenson. Som de totalt smutskastarna för de har påstått så hemska saker. Det som Bill Gates nu är i rättegång för? Ja, ungefär. De har till exempel påstått att fler barn har dött av C-sprutan än av C. Fast det tror jag är sant. Ja, det tror jag med. Det är väl inga barn som har dött av C, vad det är det som har kommit fram till. Ja, jag vet inte vad mer ska säga. Att de har sagt att vaccin stoppar inte C. Och då stoppar inte sjukhusläggningar i dödsfall. Och det var ju stora lögner de svarade. Alltså, de ska vi censurera. De har liksom gått all in för det här. Nej, ni får läsa på det här själva. Jag blir alldeles upprörd så jag kan inte prata rent. Men den där organisationen kan man få stötta. Man kan få sponsra den om man vill det. De var engelsk. Ja, den är engelsk alltså. För då kan vi anmäla dem och få lite miljoner dollar. Ja. Eftersom inte pensionen var så hög. Nej, just precis. Och sen skulle Labourpartiet i England skulle åka över till USA och hjälpa Harris mot republikanerna. Hon behöver det. Ja, det är all hjälp hon behöver. Men det sket sig. För de kom fram till, som Elon Musk säger, det här är illegalt, det här är olagligt. Så de drog sig tillbaka och ändrade sig. Vad synd. Ja. Ja, men bara ett engelskt parti skickar funktionärer typ. Ja, man måste väl göra vad man måste göra för att folk ska vakna och se. Jag tror det är så faktiskt. Och sen har vi en fact-checkergrupp. Fact-checkers United. Fackföreningen för fact-checkarna. Typ ungefär. De ska jobba hårt på att sätta sådana här community notes på X.
Som, för att smutskasta Trump och ta bort allting som de säger bra om Trump, och det ska de ifrågasätta och säga bra saker om Harris. Ungefär. Fritt översatt. Men det här är ju bara så sjukt så intressant. Det här har ju ingenting med valpåverkan, för de här barnen, de får inte, de är inte tillräckligt gamla. Men de gjorde sånt där skenval i skolan. Tillräckligt gamla för att välja, menar du? Nej, de är inte tillräckligt gamla. Men de gjorde sånt där skenval i skolan. Det gjorde vi också när vi var små. Det gjorde vi. Och de som röstade på Kamala då, de blev bjudna på ett pizzaparty. Men man röstade på Trump. De har ingen valhemlighet alltså? Nej. Röstar man på Trump så fick man inte vara med på pizzapartyt. Där fick man gå till McDonalds. Ja, det var inte något bättre det då. Ja, här har vi Dominion. Jag tror vi har pratat om den här tidigare, men det är ganska fantastiskt. Ja, men Dominion står ju för herravälde, kontroll. Ja, men jag älskar deras logga. Den talar precis om vad de gör. Ja. Man stoppar i den röda valsedeln och ut kommer den blå. Och så skriver de bredvid, ändra folks ändra hur de röstar helt enkelt. Ja, det är klartext. Ja, det är det. Man behöver inte fundera ens en gång. Should you cut off contact with family members just because they are voting for Donald Trump? Yes. If so far they have not been able or willing to listen to compassion, to listen to kindness, to listen to you, or even to do their own research and discover that hatred's not the answer, that love and kindness is the answer, if they are unwilling to change, they must experience consequences, and you should not withhold those consequences from them. The consequence in this case would be they don't get your beautiful, loving, wonderful presence in their lives. It's over. And they are gone. Ja, vi sa så här. Den här bilden är säkert en AI-genererad bild. Men vi tror att vi siktar på att göra lite konstiga saker. Vi är lite trötta på politik. Lite är våra förnamnet. De kommer ju för fan aldrig till skott. Det här går inget bra. Vi skiter i politiken ett tag framöver, tror vi. Ja, vi tror det. Det blir ju inte bara aliens. Det blir det väl inte. Eller konstiga skelett. Men ja, nu är det trögt. Vi får se vad Joe Rogan och Trump hittar på. Ja. Det vi funderar på, om man inte själv går in och letar information utan bara tittar på sina dokusåpor, Bonde söker fru och Vem sjunger sämst och Världens sämsta bilförare och Gud vet vad alla program heter. Ja, man ska ju inte ens få titta på Hem till gården nu. Nej, men när man liksom inte söker information om saker och ting själv utan man tar det man blir skedmatad med från tvn. Och, ja. Då måste ju för jag tycker jag har svårt att se riktigt hur världen ser ut. Det är mycket svårt, det är nästan omöjligt. Även om man försöker förstå lite grann. Så det vi vill veta nu, det vi frågar vår lilla kortlek här är: hur mår svensken idag? Hur känner sig svensken? Vad tänker svensken? Har jag blandat klart? Kan man inte beskylla dem för att tänka också? Jo, det är klart de gör. Människor gör det de liksom klarar av och kan. Jag ska bara se så att måste se så att jag vet var jag är i bild. Ja, jag ska inte vara i bild. Det var inte så det var tänkt. Där kan vi lägga. Här är svensken. Ja. Den är nöjd. Nöjd och glad. Okej. Ja, vi kommer ju med i NATO så då blir det bra. Ja, nöjd och glad och tycker att livet är toppen. Gott om pengar, stora lån. Oskyldig är den också. Hon står för oskyldighet. Stjärnan är. Nu ska vi inte gå händelserna i förväg. Svensken vill nog inte titta på några alien-skelett. Nej. Stämplar på Dan i bägaren. Ja, men alltså jag tycker att det verkar ganska vettigt. Ja, men svensken mår ganska bra. Ja, ganska bra. Jag sitter där och tycker att jag har det bra. Jag har överflöd med allt vad jag behöver och så här. Ja, så känner de. Ja, men det tror jag. Och så är de oskyldiga. Ja.
känner sig lite oskyldiga. Jag gör mitt bästa varje dag. Ja, kanske inte oskyldiga så, utan lite sårbara. Ja, Den varianten av oskyldig. Ja, så kan de nog vara. Därför de inte vill veta något. Nej. Och sen har de gott om pengar, och har de inte gott om pengar så har de gott om lån, så de kan köpa grejer så det ser ut som att de har gott om pengar. Och sen så går man ut på Facebook och så tjatar man lite. Ja, lite ordfightar lite grann där och tycker att den är lite dum och den är lite dum och bensinen är dyr och lite sånt där. Ja. Alltså det känns så. Det känns så. Och det sträcker sig aldrig längre än att bensinen är dyr. Nej. Elen är dyr också, Nej. möjligtvis kan elen vara dyr. Men det är liksom, nej, men det är liksom inte bara, på djupet någonstans, utan det är bara det här. För 8 i bägaren vänder sig bort från det som är lite djupare, lite känsligare, lite jobbigare. Då tittar vi bort, då tar vi någonting annat. Och det här är ju vad vi har framför oss, eller vad svenskan, och vi är väl svenskar, har framför sig. Jag vill inte se det där. Nej, det där blir jobbigt. Nu vill jag nog inte vara med längre. Nej, och sen Trump är ju med där och stör. Det här är the emperor. Och det här blir jobbigt när han kommer. Då kommer inte Alex Schulman att sova på länge. Nej, det kommer han inte att göra. Och det kommer att vara väldigt mycket känslospel. Och det kommer att vara skitjobbigt att vara svensk. Men det är ganska bra att vara svensk. Ja, just nu är det ganska bra. Men det kommer att bli jobbigare. Men då vill de inte se det. Och de jobbar som fan, men de gör strategiska saker med pensionspengar. Ja, det gör de. De investerar i Northvolt och sådana här saker. Så det kommer att bli så bra. Ja, men jag känner lite så här också att folk, du säger det är bensinen och det är elen. Men de jobbar mycket också. Ja, det gör de säkert. Ja, men det gör de. Jag ser ju när mina kunder kommer och går. Och de är så gasade och de springer, inte alla såklart. Men väldigt, väldigt många har väldigt, väldigt mycket. Ja, det är nog ganska kämpigt. Men det måste vara kämpigt för att man ska kunna uppehålla den här fasaden här nere. För att kunna säga att jag har det bra. Sant. Aj. Men 5 är det kortvarigt. Ja. Jag tror fortfarande att Trump kommer att ställa till det här. Det kommer att vara lite eldigt och det kommer att vara lite aggressivt och det kommer att vara oroligt. Det kommer att vara oroligt, fast det är som Alex Schulman där. Han känner oro, men han har inte så mycket att oroa sig för. Nej, för det här är i regel, det går fort för det går i sidled och det är inte så mycket med det där, det är lite obefogad oro. De sitter där de sitter och de vill inte. Nej, de är trygga och stabila, så du. Inget rubbar en svensk. Undrar vad som kan skaka om dem egentligen. Det här kan skaka om dem. Alla hemligheter som kommer ut. Ja. Jag tror faktiskt att det kan vara så. Allt som är dolt som kommer fram. Ja, visst var det. Jättebra. Tror du svensken håller med? Tveksamt. Nästa gång är det E.T. Phone Home. Ha en himla god och bra helg allihopa och så hörs vi. Hej hej. Hej hej.